God morgon på er allihopa och välkomna till en ny vlogg. Det blev ingen förra veckan. Jag verkligen så här, sen vi kom till Malmö så kopplade jag bara helt enkelt av. Men jag tänkte vi kan bara ta en liten återblick på när vi firar Billy kom med mina föräldrar. Nu när de kom ner. Oj, ungefär det här med mig. Så kanske vi ska göra. Okej, nu får du gå först med tårna. Ja. Okej, okay, är vi beredda då? Ja. Jag må leva, jag må leva, jag må leva ut i hundrade år. Jag visst ska leva, jag visst ska leva, jag visst ska leva ut i hundrade år. Åh, oh, du fint vad det är för Billy, hon lever, hippie! Hurra! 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 Lilla hjärta! Ja. Rosa. Vänta på åktru. Billy. Billy rosa ljus. Ja. Ja! Önskar dig någonting. Nu får du önska dig. I boken. Åh, oh, gullig. Tänk på alla andra. Åh, oh, mamma måste ha. Oj. Jag är faktiskt väldigt sugen på hallon. Kan du ta den här så kan jag ha lite ja, hallon här. Ja, precis. Pappa också. Mamma. Pappa vill ha. Och Billy vill ha. Så vi skär upp pannkakstårtan. Mhm. Är inte fingrarna där? Oh. Ja, det är klart. Jättegott. Mm. Världens. Mamma smaka. Mm. Det är pannkaka. Mm. Mm. Pillar du här lite? Så gör vi så här. Ofattbart. Du är verkligen vuxen. För en bild. Gulligt. Men jag tänkte idag, jag är ute och springer. Då tappar vi den. Jag är ute och springer i vinden som ni ser. Jag tänkte så här, den här vloggen, jag och Lotten som också är här min kompis, vi har fått en egen, eller fått så generösa grabbarna att vi får en egen dag från barnen. Nej men vi ska ha en bruddag, shoppa, göra naglarna. Så jag tänkte att ni ska följa med idag och samtidigt kommer jag besvara frågor som har kommit in. Jag tänker att det blir en härlig mix, det är så tråkigt att man sitter och kollar på en tyst Henrietta och sitter och svarar frågor. Så välkomna till denna dag. Nu ska jag springa upp för ett jävla helvetesbacke. Sådär, då har vi tagit oss vidare och mött upp Lotten som ni vet. Och vi har, ja men det känns härligt med barnet. Underbart. Och jag tänkte att jag egentligen skulle göra mig lite snyggare. Men det hann vi inte med efter löpningen. Nu har vi hoppat in här på La Rosa Vermonteria. Och vi har beställt in cava. Och vi har börjat med padrones och sen så en riktigt trevlig tomatsallad. Så healthy. Det är min och det är din. Och här har vi Laminua och vi vet inte riktigt vad vi har beställt egentligen. Nu sa jag att jag skulle svara på en fråga varje klipp som kommer nu. Men jag kommer påbörja svaren på mina frågor efter vår lunch. För nu vill vi bara njuta, vara mamma eller barnfria och äta en god härlig lunch. Så då har vi beställt in en ny sån här. För vi insåg ju att, jag måste nästan visa vad det var vi fick in först. Vi fick ju in sångkorv och det tyckte vi var lite läskigt. Så nu har vi fått en ny helt magisk platta. Och mer kava ska vi ha såklart. Så vi ser, och jag tror den här. Oh, thank you. Och this one was amazing. It's very hot. What was it then? Very hot. Oh, okay. Mm. Morsan ska bara svepa glaset vi ser där. Henrietta har redan druckit sitt. Klart. Så där då har vi druckit två glas. Och
mamma blir så fnittrig av det. Vadå? Och mitt hår, gud vad jag inte gjort mig i ordning. Men det blev fnitterlunch, det var väldigt, väldigt härligt. Och nu ska vi vidare och göra naglarna. Men gud, jag kan inte skratta såhär mitt i kameran. Gud, så gör jag såhär som Bianca Ingrosso gör såhär fyllehelg i Åre. Nej, men det blir inte. Vi ska gå och göra naglar nu, det kan väl också bli kul. Kanske bjuder de på bok. Du måste ficka upp det där. Jag ska svepa. Skål. Bra, Lotta. Då går vi. Där, då är vi på... Sorry, do we need to have masks all the time? Yeah. Okay. Sorry. Oh, in Sweden we don't have to. Så där, då gör vi... Yeah, I do YouTube. If you want to take it. Sorry? The mask you can take. Is it possible? Un poquito. Sí. Okay, a bit, a bit. Sí. Thank you. Så då sitter vi och gör naglarna här nu. Jag tänkte svara på första frågan. Gud, mitt hår. Det är ju helt locko. Alltså jag och Lotta har verkligen haft... Alltså Lotta, det blev... två glas upp. Jag känner mig... väldigt fnittrig. Härlig vinlunch. Jag har inga naglar så att jag vet inte riktigt vad de gör med mig. Men, och de förstår inte engelska. Men jag ska svara på första frågan som jag har fått in här. Ska vi se här. YouTube. Just det, lite känsliga frågor där, ja. Hur mycket pengar har ni lagt på renoveringen är första frågan. Oj, undrar jag med. Undrar du det? Då får du svar på det nu. Men vi har lagt cirka 1,5 miljon på renovering. Jag vet inte riktigt ifall jag ska utveckla svaret på frågan, men det har varit mycket. Det är ju typ varit en totalrenovering, men vi har också valt att lägga... Ja, men typ, vi räknar ju även in typ så här tvättmaskin och diskmaskin och så i renoveringen. Alla vitvaror. Ja, men alla vitvaror, och vi valde lyx. Mile. Ja, jag fan, det är bara mile. Vår allt ekfaner kostade väldigt mycket. Vi gjorde hela badrummet, och badrummet, så här, ett klassiskt badrum att göra renovera kostar ju typ så här. Vad kostar det? Vad är traditionellt? 200-300, va? Ja, något sånt. Ja, och då som, och precis, så när vi sten i allting, dyr sten, vi har även faner, vi har valt en duschdörr som är specialanpassad, som är dyr men supernice. Så det var en dyr men värdefull renovering. Jag föredrar hög kvalitet och att det håller länge. Nu ska jag fortsätta med mina naglar här. Oh. Henrietta. You're my promoter. Yes, YouTube and Instagram and blog, nice. Mm. Nice. Har du druckit lite för mycket kava, eller? Lotten går till på kavan, höll jag på att säga. På källack, för som brukar inte göra det. För nu är vi lite wild and crazy, kan man säga. Så där, då är jag hemma igen efter min och Lottens lilla tjejdag. Det blev urmysigt. Och jag är lite trött idag. Och det är inte bara för det blev lite fnittrigt där i slutet. Eller slutet i mitten, ska man väl säga. Men vi har en ny dag i alla fall, för att innan jag kom hem så var jag så trött. Men vi ska ju fortsätta med de här frågorna. Så nu sitter vi här, tar en morgonköp. Vart är min köp där? Jobbar lite, Johan har gjort någon god yoghurt med mosad jordgubbs banangrunka. Men idag ska vi åka på lite biläventyr med Lotten och Erik. Vi ska bara få i oss lite först. Men vi kan faktiskt svara på en fråga nu när jag sitter här. Kommer ni flytta till Spanien? Var bor ni i Spanien? Svaret är... Du kan svara på en. Nej, vi ska flytta till Spanien. Kanske en dag. Kanske. Nej, det ska vi inte. Nej. Johan har jobb i Sverige. Jag hade kunnat bo vart fan som helst. Men nej, vi ska flytta till Spanien. Men vi har pratat väldigt mycket sedan vi kom ner. Att man mår väldigt bra, det är väldigt harmoniskt, det är väldigt snälla, underbara människor. Och det är ju hemma också såklart, men nu menar jag allmänheten.
Det är väl viben mer? Ja, det är viben. Det är men typ gårdagens lunch, tisdag, det är helt fullproppat med folk på La Rosa och folk sitter och tar en glas och sen går de och jobbar. Alltså, inte uppmuntra till alkohol på jobbtid. Men det är bara som du säger, sättet att vara och ta dagen här är väldigt underbart. Så jag har sagt att så här, kanske ska man vilja bo så här om... Det passar din arbetsliv 10 år. Ganska så bra. Ja, men det gör det. Men, och vi bor i mina föräldrars lägenhet. Som ska göras om lite för att de köpte den typ så här. De har liksom köpt med bord och stolar och sådär också för typ 5 år sedan. Dels så ska det, det är liksom så öppna ytor överallt. Det finns, alltså det här rummet typ... 100, nej inte 100, 70 kanske. Och det finns inga sovrum. Men det finns ett mega stort sovrum. Så det ska göras om lite i den här lägenheten. Men det skjuter man alltid på för att vi vill ju vara här hela tiden. Utsikten är underbar och nära till matbutiken om man vill ha och glassen. Men ja, det var så på de frågorna. Nu checkar vi upp sen hoppar vi in i bilen. Så får vi, fortsätter vi de här svaren. Men du kunde inte, vad tänkte du att du skulle odla? Vad är det du saknar att odla i Sverige då? Alltså? Jag säger inte att jag skulle odla någonting. Jag skulle... Ja, vänta. Okay. Ja, fortsätter jag. Jag ska gå vänster efter fotbollsplanen. Eller ja, efter fotbollsplanen ska jag till vänster. Nu ska vi se, sitter vi i bilen. Ollas. Du kan ju också presentera dig själv för folk. Att du är andra pilot och du är ansvarig för karta och du är den absolut den sämsta personen. Är du som har fisit eller Billy som har fisit? Det är väl antagligen Port Sawyer som har fisit. Det är jag. Usch. Men... Du är sämst. Kan du erkänna det för att alla på kameran? Du är katastrofal är du. Men Johan sa precis. Värdelös att boka med. Sluta försöka. Johan är, alltså det luktar för jävligt inne nu. Men Johan sa precis, alltså så härligt att åka här. För nu åker vi bland alla berg. Det är helt underbart. Där. Här åker vi bland alla berg. Ni ska få se mer snart. Och Johan bara säger, så varför jag verkligen kan tänka mig att lämna Sverige. För liksom, men jag blir så jävla trött att man inte kan odla. Det var exakt så uttryckte mig. Att man inte kan odla någonting hemma. Här kan man verkligen odla och liksom självförsörjande och... Men nästa fråga. Vad lyssnar du på för musik? Vad skulle du säga att jag lyssnar på för musik? Jean-Paul. Gud vilket glow jag har idag. Jag länkar till min glow-produkt under. Ja, alltså så här. Är jag ute och springer så lyssnar jag på Jean-Paul. Hemma så kanske jag lyssnar på lite samma style, fast lite mer vad heter den Will Smith låten? Do Miami, welcome to Miami. Alltså jag gillar, det ska ju vara lite sån dunka, men lite mer lite mer skön vibe hemma. Men Jean-Paul, jag lyssnar på topplister, jag lyssnar på... Sen har jag några artister som är lite svårare, ska sägas. Vill du ha guidning? Nej? Mm, jag vill ha allt just nu. Jag kan spela en träningslåt, en hemma chill-låt och sen en... typ så här mingellåt. Kan sätta på några olika. Träningslåt. Otrolig tour vi har haft. Vi har nu stannat till då vid en sån här mysig apelsinfarm. Vi måste ju stanna och läsa lite på lapparna också hörni. Det här är nära fjärran, Mallorca. Men du, din lille, men Lotten får gå sist tror jag, så att den kommer och biter Lotten i rumpan. Harry, här är det mysigt. Och Billy, du njuter det framme också. Man kanske kan få, jag tror man ska få ta en apelsin.
jävla äckliga. De är så äckliga. Vill du de söta? Jättesöta. Upptäckarna, äventyrarna, Loten och Erik. Spring nu, spring nu för gusherna. Nu kommer de. Jävla äckliga. Men hörni, vi skulle ju gå till den här tornen i en timme. Nej, vi ska gå på andra sidan. Aha. Jo, den här tornen har ju lite olika frukter du kan läsa på. Där, då har vi tagit oss en liten sittpaus och har tagit in, eller avslutning på hela tornen, och då får man in färskpressad apelsinjuice från deras egna trädgård och sen sånt här mallorcan snack, så grillat bröd med tomater och gurka och goda saker. Så, ny dag, nytt fokus. Vi ska fortsätta med musik jag lyssnar på, men först nu så ska vi på en liten husvisning, lite mer mitt i ön, och det är inte för att vi ska köpa hus utan för att vi letar åt mamma och pappa ifall vi kanske ska ha hus istället, så att alla får plats på Mallis, men det är bara en visning just nu. Så det ska bli kul att se vad det blir, vad det erbjuds idag. Det ligger ganska jättelångt in på ön, vilket inte gör mig någonting, men jag tror det gör andra någonting. Vi får se. Så fortsätter vi med musiken sen. Okej, nu ska vi se. Nu står jag nästan längst ner i trädgården. Bland alla träd. Här är en liten sittplats där du har en liten plantor. Hon odlar rosmarin där i. Enorm trädgård. Här har vi utetoalett. Bredvid poolen och där uppe uteplatsen. En gullig toalett. Här är poolen som inte är uppvärmningsbar, utan den värms med värmen. Okej, nu är visningen över och jag ska spela er. Jag spelade ju igår låten jag lyssnade på typ när jag tränar. Nu ska jag spela upp, ska vi se här. Nu ska vi se, andra låter jag lyssna på. Jag älskar ju Hemma, en chill eftermiddag. Riktigt härlig, älskar mycket med Dolly Parton ska sägas. Sen den här. Lite mer typ så här på vägen till jobbet. Som jag inte har. Skitbra. Sen har vi även Sex och Tech som är favoritlåt. Det här tycker jag är världens bästa låt typ. Är inte det? Sex och Tech. Old Times med Sean Paul. Alltså Sean Paul, jag har ju, vänta, jag ska spela visa min absoluta bästa Sean Paul låt som jag lyssnar på en gång om dagen. Så är det Ruggig på fest också. Så det är musiken. Över till nästa fråga och nästa location. Jag är fett sugen på kaffe och fika.
Lotus besatthetskakor som jag har visat er förut. Nu är vi hemma igen och så är jag snart iväg på middag till Erik och Lotta. Så jag ska bara bättra på mitt smink lite. Gör du det för att störa, för att irritera mig? Nej, men du får ju låta, men det var mest bara undra ifall det var någon plan med det. Okej, så jag ska bättra på sminket och svara på två till frågor. Sen ska vi gå bort till Erik och Lotten på en härlig middag. De åker snart hem från Mali, så då är vi själva kvar här. Så gör man så här också om man har en Lotus. Doppar i kaffe. Okej, då börjar vi med... Jo, vad... Har du några konkreta affärs... Nej, karriärsmål? Alltså jag säger att jag har haft väldigt konkreta, men just nu så står jag lite i en förändring när det kommer till karriären. Och där jag skiftar väldigt mycket, men någonting som jag är väldigt mån med framåt och kommer alltid vilja ha i hela mitt liv, det är min egen frihet. Jag vill kunna åka till Mallis på det här sättet som jag har gjort. Så vi ser, kanske ska lite närmare så ni ser. Mac. Jag kan länka till min sminkvideo under när det kommer så här bara till basic smink. Men det är att jag vill ha en frihet när jag ska jobba. Och det är väldigt viktigt. Jag kommer alltid vara egen företagare. Och så här, så länge jag har tid för min hälsa, för min familj och för att resa, så kommer jag vara lycklig. Sen kommer ju andra liksom karriärsmål. Det är en del av ett karriärsmål. Det andra är att jag... Ett mål jag har är att jag inom en snar framtid ska kunna göra någonting som är göra gott och samtidigt kunna leva på det och inte bara liksom charity. Det är ett mål att kunna, alltså få den kombinationen att göra något bra för en grupp i samhället och samtidigt, eller för en fråga i samhället, vad den är, och få leva, kunna leva på det, kunna resa och kunna spendera mycket tid med sina nära och kära och hålla sig frisk och fräsch. Det är ett karriärsmål för mig. Och jag känner att jag är där idag, men det ska bli mer. Det var det svar på den frågan. Dopp. Och nu tog jag lite, målade till fransarna lite. Eller ögonbrynen. Med min Rapid-penna. Nu syns inte det. Som har en tuschpenna typ. Och sen på andra sidan så har den mer som en krita. Men jag gillar den här tuschen. Då tar vi nästa fråga när jag målar det här, så vi ser vad jag kan göra två saker samtidigt. Vad äter du när du inte pallar laga mat? Jo, vad äter jag när jag inte pallar laga mat? Pesto och gurka. Ja, men jag kan tänka mig göra en pesto. Det är mitt snacks. Det är ett snack, ja. Så du äter när du inte lagar mat? Ja, men då steker jag, gör en äggröra. Du lagar ju mat. Ja, du menar så. Ja, men jag menar mer typ att vi inte gör det vi brukar göra. Förstår jag menar? Men om inte du är hemma och jag är för mycket... Ja, du skulle berätta det verkligen. Då steker jag en äggröra. Och sen klickar jag på lite pesto. Och så eventuellt lite tryffelolja. Och sen så gör jag en sallad. Och sen äter jag lite riskakor. Det är så kan jag äta. Sen borstar man bara ut det med en liten pensel. Och sen svarar vi på sista frågan när jag bara ska ta läpppenna. Som är min lite nya besatthet faktiskt. Jag skulle vilja få lite mer plut på de här godingarna. Och det är faktiskt en del som har frågat mig, det är inte en fråga, men typ om jag fortsatt med, för jag gjorde en gång en video när jag fyllde i läpparna. Och, nej inte läpparna, vad var det jag gjorde? Nej, det var botox kanske. Om jag fortsatt med det, och ja, ibland, jag fyllde i för typ ett halvår sedan nu. Väldigt naturligt, så man liksom kan fortfarande röra på ögat. Och hittat en ny asgrym tjej som är väldigt mån om att man ska fortfarande kunna röra ansiktet. Men så ja, jag känner mig väldigt härlig i det. Men jag är inte besatt av det, ska jag säga. Så utan jag kan verkligen gå utan. Så, nu är Billy på mina fötter. Så, gud så skit om man inte vill sminka sig lite mörk under ögonen idag. Och så typ så här. Så. Guilty pleasure. Vad skulle du säga då, Johan? Och som är ditt guilty pleasure? Mm.
Här är det här kanske. Äta i sig, äta mackor i sängen. Ja, absolut. Mackor och morötter i sängen. Varje dag. Men det är det verkligen. Alltså jag blir lite retad för att jag äter så mycket i sängen. Och varje dag. Att det liksom är en, alltså det är min kvällsrutin. Så, men den är rätt fin. Milk makeup. Så, då är vi nästan klara. Jag ska bara fixa lite sån här också. Sen ska vi börja gå till en tidig middag. Vill du ha tuggor på under bordet? Så, upphiffad. Tar vi resten av frågorna. Sådär, jag tänker så här. Den här vloggen kanske blir lite lång, så jag sätter mig nu i en soffa här hemma och svarar på de sista frågorna. För att sen måste jag börja filma nästa vlogg. Det är liksom hela tiden planering här. Billy ligger och sover. Johan är inne i Palma City och jobbar nu. Här har vi dag. Man ser nästan lite himmel nu. Det är helt otroligt. Alltså, den här jäkla sandstormen har gjort att vi inte sett solen på ett tag. Så att... Men ni ska ändå vara avundsjuka för att nästa vecka så vet jag att det blir dåligt väder i Sverige. Och då har vi sol och fröjd här. Men, då ska vi svara lite snabbt här då. Vad hände med Offscript? Jag är fortfarande grundare och storägare i Offscript och advisor. Men jag är inte operativ kvar på bolaget. Så att jag, Offscript är framtiden att shoppa på. Det är the future. Inom en snar framtid så kommer alla människor ha sin egen shop. Jag tror till och med att du där hemma som kanske sitter på 100 följare på Instagram kommer ha din egen shop. För att när jag kommer hem till dig och ser din dukning för vi ska fika så inser jag att, men vad är det för snygga tallrikar? De måste jag också ha hemma. Då kommer även du säga, men jag har lagt in dem i min shop så du kan shoppa dem direkt av mig. Och så vidare. Det här är the future. Och jag tror stenhårt på det här. Jag är med Offscript ända in i, inte slutet kan jag inte säga. Jag kommer för alltid vara med. Och på tal om det så har jag ju min underbart fina tops här. Och även detta örhänge. Och dessa små finns att shoppa i min shop. Och den finns alltid länkad nedan i beskrivningen. Nu ska vi se. Vad stör du dig mest på i influenceryrket? Jag stör mig på mycket. Oh no! Nej men, jag först stör mig på att det finns så fruktansvärt många profiler som inte är detsamma som de är på Instagram, på YouTube, på kameran. Det är otroligt störande när man träffar dessa människor och man bara, men vänta här, jag trodde du var den här. Det tycker jag är otroligt irriterande. Sen det andra är att man gör sig själv till så otroligt viktig. Alltså jag tror att en influencer är skapad till att man ska inspirera och dela, ge någonting. Det är därför man vill följa någon. Och sen såklart här, jag ger er så jävla mycket när ni får följa med mig på en rörig dag hemma. Nej, det gör jag inte. Men någonstans så tror jag att om jag då skulle sitta och tjata om att jag har en hemlighet i 3 veckor som ni snart ska få veta, och det är så stort. Jag ska lansera också en smyckeskollektion. Alltså såhär, man gör sig själv väldigt viktig. Typ att allt handlar om mig. Alla är så jävla nyfikna på mig. Och jag tycker att det blir lite obvious ibland. Utan istället bara låta folk vara nyfikna. Och nej jag vet inte. Det kan störa mig. Det kanske man inte får störa sig på, jag vet inte. Next question. Någonting som typ ingen vet om dig. Alltså alla mina nära vänner vet. Men det var faktiskt senast igår Lotten som är hemma oss på Mallis. Hon visste inte att jag och Johan, och speciellt jag, är den största snacksaren i hela världen.
Och det vet man ju inte, för att jag lägger aldrig upp det. Att jag äter chips och glass och godis och det är riskakor. Eller inte riskakor, det är mackor nu för det där. Jag har olika liksom favoriter. Och jag lägger aldrig upp det på grund av att det kan man ju lägga upp någon gång ibland. Men varför ska jag göra det varje kväll? Det blir nästan lite... Jag vet att så här, det är så många som har problem med mat och kropp och så vidare och så vidare. Så varför ska jag sitta och säga det när det inte är särskilt inspirerande när jag ligger i min smutsiga tröja och käkar chips? Det behöver ingen se. Stylingknep, tänk att vi tar ett helt eget, en egen post. Och tänk att vi kan ta stylingknep hemma och stylingknep på look och sådär. Så den skippar vi. Sen har jag frågor i datorn också, ska vi se. Jobbar du heltid nu och vad är det senaste du lärde dig? Jobbar du heltid nu? Nej, jag är inte. Jag är mammaledig fortfarande och kommer vara mammaledig till augusti. Då Billy har fått dagisplats. Och det valde vi egentligen, så skulle hon börja dagis så tidigt som möjligt. Men sen eftersom att jag inte är operativt kvar på offscript och har möjligheten att vara med henne hemma. Jo, så här ska jag skola in henne i april och sen så blir det sommar. Så ska jag skola in henne igen lite i augusti. Så vi tog valet att så här, men det är mysigt att vara med henne hemma och sådär. Och sen har vi ju hittat världens bästa barnvakt, Mimi också, som hjälper oss, vilket gör att det funkar skitbra. Det var svar på den frågan. Och sen var den andra, det senaste du har lärt dig. Alltså nej men, det här är så sjukt. Nu ska jag läsa, jag håller i tandkrämen här. Att jag har mega problem med, alltså jag har nästan fått R i mina mungipor, att jag lätt blir torr och så spricker det. Men då ska jag läsa en grej här. För att sen så kom vi, jag kom ner till Mallis. Hemma borstar jag tänderna med Colgate. Inte någon big grej med det. Köper alltid det, vet inte varför, plockar den alltid bara. Men så kommer det ner till Mallis och här nere så har mamma och pappa, som vi bor i deras lägenhet. Här, de kör alltid Sensodyne. Borstat med det. Har inte tänkt så vidare, men jag har tänkt på sidan av det här. Att mina mungipor mår, har aldrig mått så här bra och jag har inte haft en enda sprickning sen vi kom ner. Så hittar jag min favorit Instagram-konto som är, eller favorit beauty-konto ska jag säga, Lina, som heter Glow Addictions. Tre changers för min hud. Och då ska vi bara läsa tredje. Vad jag borstar tänderna med påverkar min hud. Mina munsprickor och torra läppar hängde ihop med mitt val av tandkräm. En vanlig ingrediens i tandkräm är SLS. Skriv upp det hörni, SLS. En ingrediens vars huvudsyfte är att få tandkräm att löddra, vilket ger en härlig känsla av rent. Nackdelen är också är att den också strippar huden på sin naturliga fetter och torkar ur. Finns även i diverse skummande rengöringar, även om de flesta nya produkter släpps formulan utan. Varumärken som har tandkräm utan SLS är bland annat Sensodyne och Humble. Så sen jag kom ner så har jag kört den här. Och jag har inga sprickningar i mina läppar. Det är det senaste jag lärde mig. Vi ska gå ut i det här vädret och ha vår sista lunch. Vi tänkte äta till italiano. En italiensk lunch idag, lång lunch blir det. Och ikväll ska vi bara mysa. Det är fredag på Mallis. Nästa vecka är vi tillbaka. Och då kommer vi ha god sol och lite mer äventyr här i kanalen. Och vi ska fortsätta kolla bröllopsställen, för jag har inte visat er det på ett tag. Puss och kram på er. Love ya. Glöm inte att prenumerera sånt där gött. Och älska när ni kommenterar. Jag blir så jävla glad som ni anar inte. Då vill jag bara, nej men gud, jag gör en ny video direkt. En sak, jo jag ska visa en sak innan vi lägger på. Inom nästa vecka så kommer jag även sminka en video där jag testar sminktrender för 2022. Och jag kan bara säga, är det någon sminktrend ni vill att jag testar? För jag är och shoppar dagligen nu till den här sminktestet, eller sminktrendsvarianten. Pinga, pinga. Puss och kram på er.